kvar. Hela kvällen har jag svarat dig ett och samma svar. Jag har svarat nej om och om och säger det igen. Jag är inte intresserad av att gå med dig hem. Med mig kan du aldrig få det du ser som enkelt, ger jag mig inte på. Hur många gånger krävs det för att få det att förstå? Att jag skulle följa med dig till den platsen där du bor. Om du vill så ring till mig, så kan vi gå en sväng.